Jag tycker att det har känts under hösten här med HV? Nej, men jag tycker det har känts bra. Vi hade en tuff start på säsongen. Försäsongen var ju hur bra som helst. Så det blev ju lite en liten omställning liksom, men det är en lång säsong. Det har ju varit en utmaning, absolut. Det har varit mycket svåra situationer och så, men det lär man sig mycket av. Jag tror det kommer vara otroligt nyttigt att ha med sig längre fram i karriären. Jag tror inte vi kommer bli allt för påverkade av det i slutändan om vi får om vi gör rätt saker hela tiden och utvecklas och bli bättre som lag hela tiden då. Vad är du för typ av kille i ett lag då? Ja. Nej, men jag gillar att skämta mycket liksom, tjabba mycket. Så det jag tycker det är kul liksom. Det är kul att ge skit och ta skit, jävlas med gubbar på träningarna och så. Det är väl jag liksom. Jag gillar väl att bjuda på mig själv och så, men sen när det kommer till isen då kan jag bli lite tjurig om det när det blir tävling liksom. Jag älskar att tävla, så det där kör jag som fan. Har du släppt in en mål mot någon av killarna i landslaget under hösten? Nej. Inget. Jag vet inte. Det är alltid nej på den frågan. Ja. Men hur är det att komma hit och tävla lite grann på träningarna? Jag hade strafftävling idag och den typen av saker. Det är extra kul att försöka stänga ner målskyttarna som jag har i laget. Verkligen, absolut. Det är svinkul och det måste de få höra också. Jag tycker det är kul. De tycker också det är kul, vet jag. Och så det är liksom... Vi ger varandra skit, men det ska vi ha liksom. Det är så det ska vara i ett lag. Vara liksom en trygghet, kunna skämta lite och kunna ändå köra på och tävla ordentligt. Om du får igenom beröm här nu då, du får den möjligheten. Vem är bäst att göra mål i det här laget? Bäst att göra mål? Vad säger vi för situation då? Straffar eller... Ja. Eller olika situationer så kan vi ta olika svar. Ja, men jag måste tyvärr ge lite cred till Raymond alltså, på straffar. Jag är mega strul med hans straffar. Alltså. Han vann också idag. Ja, så det ska jag ge han. Han är otroligt skicklig. Sen har vi ju såklart Holtz också, ett otroligt skott faktiskt. Tyvärr. Men ja... Båda de två, det vet vi allihopa att det är riktigt farliga avslutare liksom, så det måste jag ge dem. Vad gör du mer utanför isen? Ja du, jag har mycket saker för mig. Ja, men på somrarna så älskar jag att fiska. Jag och en polare, Mange Krona heter han är målvakt i Denver. Vi två hänger nästan hela tiden på somrarna och båda två har blivit lite fiskegalna nu på senare dagar, så det är ett stort intresse. Vart fiskar ni mest då? I somras var vi faktiskt iväg i Åre en liten sväng och fiskade lite öring och det var lyckat och riktigt härligt faktiskt. Båda draftade av Tampa också? Mm, precis. Hur kittlar det då att eventuellt ha en framtid tillsammans där? Ja, men det är alltså... Det är kul om det skulle bli så. Det är mycket som kan hända i hockey och allt vad det är, men det hade ju varit otroligt sjukt och kul liksom att kunna spela med en kompis man har haft hur länge som helst liksom. Så det, vi brukar säga det liksom. Vi ses där uppe liksom. En udda konkurrenssituation också egentligen. Mm. Ja, absolut. Vi är ju så bra polare, vi kan säga vad som helst till varandra. Men det är aldrig så att vi vill illa för den andra. Det är tvärtom, liksom. Vi brukar hjälpa varandra. Har jag haft någon lite strulig match eller så kan jag ringa honom och så surrar vi lite och samma sak med honom. Och även om jag har gjort en kanonmatch, då är det skönt att skryta lite mot honom liksom. Ja, vi snackar om allt.